första ljuset brinner står julens dörr på glänt och alla människor glädjar att fira få advent. När andra ljuset brinner är snart Lucia. Hon bjuder oss på kaffe och bygger om julen där. När tredje ljuset brinner, julklappar vi syr och alla bakar kakor och har ett väldigt styr. Tredje ljuset brinner ändå liksom alla människor när det är proppar.